Landade där. En sidro. En is. En default. Default sandbags. Japp, japp. En mid. Dösta bara. En mid. Ja. Vi dödar andra. Dödar andra. En kit. Jag tappar bomb. Kit ligger på ice. En tog sidro. Behöver kit, behöver kit. Nice. Kit och OS, kit och OS. Fuck. OS är svann alltså. Jag vet inte, kit svann. Fuck alltså. Forza, forza. Ta forsan. Detta har ni. Okay. Jag smokar orden på flashen. Kan ni jagga med er filmen med det? Ja, det är bra. Jag håller höger. Fan, kör det. Så jävla bra boys, bara fortsätt nu. Släpp inte detta. Det är här faktiskt, och nu kommer det på ena ut. Men oj, jag skulle precis säga, han kommer bara baita. Nice, nice thing. Vad så roligt dig? Nej, det Släck på mitt med Digel, Anjo och Heavy. Resten är nog mot A alltså. Jag har nog blivit jävla A alltså. Komma undan och lös från din bottenhäppet istället! Vi säger tack och godnatt! Nice. Snygg runda boys, fan vad nice! Vad är det som pågår? Jagar varandra! Han hit! Anjo! Hallå! Aaaaaah! Vänd upp sidan nu! Ekonomin på Mygame är dessutom riktigt bra! Märks inte alls att det är coronatider. Nasty löser det HS1 på Tease, Shade och Tease. Kolla! Förlorar inte en duell just nu! Fadar de med oss. Okej, okay. Han borde vara jättelåg. Nice. Oh boys. OS. Ni kan softa på mig. Pika på mig. Pika på mig. Vad är det? Vad är det? Vad är det? Nice. K8. Oh ja. Nice boys. Okej, okay, be lite. Det är show, mannen! Det är fucking show, är det? Let's fucking go, boys! Bra runda boys. Nice. Let's fucking go. Han får med sig två debo. Vad är det för runda? Bra. Sen blir det bra debo. Tittar jag får han ryggdör alltså. Bara tryck innan alltså. Det är en till. Jag är klart. Ja, det skulle
Vi får runda. Fan. Steppar upp och kan han få isen? Det är... Nej, vänta lite. Det är vår fånen genom. Vänta på. Hallå? Det är vår. Aldrig. Är det en EV4? Brillo med TP, Brillo med acet eller Devo med klutchen? Det är frågan. 40 sekunder kvar. Brillo söker back undan. Borde fått info. Jajamensan, soundtune. Devo är redan ute. Det här kan bli ett problem. Vet Brillo om det? Nej! Nice! Så Devo jävla snyggt, Devo. Fan. Oh my god, Devo. Han är låga. Kickad. Nice! Nice, man. Kör. Sluta fucking över. Oh my god, okej! Okay. Nervositeten resulterar alltså i en run boost. De får ner PH på långa. Heavy är illa ute, han kommer hålla korta. Åh, oh, Heavy kollar den. Men tyvärr så är det 15-7. Om vi går ner, Andrew är där 2v2 för Elitserien. Oh my god, Andrew med en andra. Kan han få en tredje och så då? Det här Mygame är i Elitserien 2021. Efter månader och månader. Och månader av kval, regionserien. Jag var skakig i det där sista gamet, alltså.